Hästens är ett svenskt familjeägt sängföretag. Det grundades 1852 och började som ett sadelmakeri i Köping där vi fortfarande har tillverkningen. Hästens är mest kända för sin kvalitet, sitt hantverk och naturligtvis det blårutiga mönstret. Och i och med samarbetet med SAS och deras nya businessklasskabin så kommer det ikoniska Hästens mönstret att finnas tillgängligt i en gråruta och spridas över hela världen.